Hej på er och välkomna till en jättesen startad vlogg. Alltså det är typ skämskudden på denna. Vad är klockan ens? Klockan är 2. Är den inte typ 2:30? Är du säker på att klockan är 2? Det känns ännu senare. Okej, den är 10:03. Klockan är 2:50. Det känns alltså lite ovant att filma. För att jag har inte gjort det på typ 2 eller 3 veckor. Jag tror det börjar närma sig 3 veckor. För att det senaste videon jag filmade var när jag var hos frisören. Och sen har jag inte filmat något efter det. För att jag har varit jättesjuk. Så att det är därför. Och plus att jag vill ha lite såhär semester. Vacay. Men nu är jag ändå uppe på benen någorlunda igen. Så att då tänkte jag liksom såhär att nu ska jag liksom filma en vlogg. Men då vaknade jag upp till att just det, jag har inte laddat kameran. Så att det var jättebra. Så då satte jag kameran på laddning och så gick vi ut och fångade Pokémons. En timme typ. Och han här där borta, han har ett Pokémon-beroende. Va? Nej. Du borde söka hjälp. Du borde söka hjälp! Åh, vem var det som sa det? Nu har jag laddat kameran och det är jättebra. Så vad är planen nu? Hela dagen har ju gått. Kolla nöglen. Ja. Precis. Men vi skulle först mäta, va? Mm-hmm. För att här bak, den ska bort. Fule äcklet. Och så ska jag ha ett skrivbord där. Och jag har hittat ett. Jag ska se vart min mobil är. Som jag vill ha. Och då ska jag mäta och se ifall det funkar där. Jag kan slänga in en bild. Visst är det snyggt? Jag tog lite bilder också. Därav det här. Alltså jag fattar, jag har inte kunnat ta Instagram-bilder på för länge. Jag har fått abstinens. Alltså kolla på de här bilderna, det är så fina. Ja. Så alltså, när jag inte har pratat med för länge då bara. Det är inte lätt. Men nu fattar inte jag riktigt så här hur måtten funkar. Du vill ju ha den vriden. Så. Nu blir det tvärtom va? Att den är vriden dit och den är vriden dit. Och nu... ja, nej, så vill du inte ha den. 140 cm. Då kommer jag vara så här. Och så går ju den delen här då. Så säger det här. Ja, för den är ju... Den kommer 6 cm hit. Precis. Men sen frågan är ju hur... Alltså, bred själva bänken är. Ja, men det ser du också. Bänken är... 67,5 cm. Men det blev väl jättebra, eller? Så kommer det sticka ut så, typ. Ja. Ja, det funkar. Vad ska du annars ha här? En ful möbel? Snacka inte skit om den. Och den tavlan där bak. Ja, men tänk han i... Vi kan ha en brasa ute på gatan. Ja. Grilla korv. Med de möblerna. Det här är inte ens min. Jag fick ju den utav när jag flyttade hit. Den var kvar. Ja. Ja. Nej, men det får ju platsen på. Mm, det blir bra. Ja. Och sen så ska jag köpa 2 Elx 9 drawers. För att ha alla mina grejer. De är stora väl? De får ju plats in i så. Ja, alltså där jag tänkte ha dem. Alltså typ hit. Ja. Alltså det går kanske typ hit. Ut med båda dem. Det är ingen konstigt. Nej. Sen var det garderob. För jag har inte visat dig vad jag har hittat. För att vi snackar om att det skulle vara 160 centimeter. För jag har hittat den här garderoben. Den. Men djupet spelar ingen roll, det har vi plats med. Nej. Eller, nej, det har vi inte alls. Hur djup var den? 58. Men allt funkar, allt som är under 160 och ner funkar. Ja, men grejen är att jag hade ju velat ha den i svart egentligen. Black. My soul. Annars får man köpa vit, men det känns så tråkigt. Möblen eller ja, den är också vit. Alltså hur mycket vitt ska det vara, kära någon? Det är så att man har kommit till himlen. En grå säng åtminstone. Ja, för därför tänkte jag liksom, det är så svarta bord där och sen så svarta tavlramar. Och så ser det mörka gardiner. Ja, det borde vara svart. Det borde vara svart. Ja, men vi får gå och kolla på det. Vi har inget bädd för oss ändå, så kan vi bara åka och kolla på möbler. Du kanske hittar något annat än de du har på nätet. För det är lite skönare att se sakerna än bara hoppas på att det stämmer på nätet. Då gör vi det. Sån är jag i alla fall. Sån är du. Men jag tänker så här, hur
Hur mycket kan man ha här? Det ja, hur bred är den? Men den såna är typ, inte nej, så. Nej, den är typ 50 kanske så här. Ja, de är inte så breda. Ja, det är inte panik för. Är det, vad sa du? Det är inte panik. Det är det inte, nej. Nej. Borde vara den fast vit. Mm. Ja, men Sharon, det blir jättebra. Ja. Yes. Då får du hämta den också. När ska vi göra det? Imorgon? Den är svintung. Mm. Och den står på övervåningen för jag har farsan. Men har ni en kärra? Ja. Dasselbön. Mm. Men det har Ikea, för jag har en från Ikea. Sen säger de är bra. Jag behöver inget high-tech. Du är en gaming... gamer heter det. Jag ska ha PewDiePie's stol. Ja, det är inte alls cool faktiskt. Köpa den inte heller. Ja, jag tror det. Men vad sa vi nu? 160 max längd. 60 max djup. Mm. Det är så weird. Vilket? Det här fish eye. Men det är jättenice. Okej, du behöver inte ha den uppe i rinden. Jag ser där nu. Så snygga skor. Nu de kommande veckorna. Det kommer bli väldigt svårt för mig att filma videos. Just för att jag har så mycket igång. Jag har uppkörning jättesnart. Och jag har lite panik över det. Och innan min uppkörning så har jag massa lektioner under veckorna. Under veckodagarna. Jag vet inte om jag kommer kunna få ihop att filma videos. Så att ni har lite överseende. Det är liksom, nu vill jag ändå bli klar med mitt körkort. Så jag vet inte. Jag behöver ju åtminstone alltså, rensa innan jag flyttar. Så jag kan göra såna videos. Kanske någon mukbang, alltså lite enklare videos. Men inte så himla avancerat. För att det har jag inte tid för. Jag ska upp till Stockholm för jag har ett projekt på gång. This girl is busy. I'm busy. Ja, nej, men det ska bli så skönt att få det här körkortet. För nu har jag tröttnat, ska ni veta. Jag tog det på 3 veckor. Det gjorde du inte, va? Det gjorde det, visst. Gjorde du det? Alltså övningskörningen och allting? Ja. Jag tog in sig kurs. 59 rätt på provet. Klarade första uppkörningen. Well, good for you. Alltså jag tror inte ens att jag kommer klara det första. Så att det kommer ju dra ut lite på tiden också. Ska det stå Lisa Jonsson? Wow. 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 Det här är varför min bil slår din med hästlängder. Den inte har bluetooth. Mm. För jag är ärlig, jag förstår den aldrig med hästlängd eftersom den här är snabbare. Är den det? Ja, för det är hästen. Coop strike. Copyright. Något som är roligt med dig, ja, det är att du hittar på massa ord hela tiden. Coop strike. Eller? Ja. Ja. Men det är bara någonting vi, jag och mina... Nej men alltså för allt. Vi på Jan. Nej men typ, alltså... Ja men typ med Pokémon typ. Du orkar typ inte läsa. Nej, så vad, helt vad de heter. Så du bara hittar på någonting och sen så kör du på det sen. Ja. Det är jättemärkligt. Är den här? Det funkar. Ja, det gör ju men. Du fattar vilken Pokémon jag menar. Nej. Kom inte. Oj, han hade höger ryggen där. Sorry. Nej, det var jag som hade höger. Det var inget. Jag tog det på 3 veckor. Åh, skryt. Ja, lärde du dig mycket på de 3 veckorna? Ja. nu blir det bra grejer. Ska du veta. Men det kommer inte ni få höra. Copystrike. Copyright. Copystrike. Copyright. Ja, men det är copyrighted, men du får en copystrike. Mm. Ja, copystrike. Let's go straight to the garderobes. Straight to the garderobe? Yes! Vi kommer ut i garderoben. Yes. Straight. Va? Då behöver vi en grå. Eller en liten... Nej, grön. En grön? Mm. Den är lite låg, lite liten. Nej. Jo. Man sitter på den. Men alltså du, det var inte mycket garderoben här. Nej, det var inte mycket till garderob att komma ut det här. Nej. You need help, man. Nej, men... Så som vanligt.
Men den här den är lite för, stor också. Den är jättebred. Big, big. Lång, eller vad säger man? Ja, häng upp. Du vill bara ha häng. Ja, jag är korkad, jag måste se allting. Mm-hmm. Kan inte vika ihop saker? Nej, då hittar jag inget. Jag vill någon gång köpa, eller ja, vi ska köpa, vad heter det, sådana som man har kuddar i? Vad heter det? Som man har kuddar i? Ja. Soffor. Nej, alltså de påsarna, du vet. Vi måste byta ut dina som du har i soffan. Ja, ja, men det är bara att köpa. Det kostar 50 kronor styck. Ja, men vart köper man det då? Jysk, typ. Mm. Eller här. Oh. Här har vi ju pjuds. Pjuds. Kan den här vika sig ända ner då? Nej, men jag kan den ju. Can you do this? Can you do this? Alltså, vi har gått och blivit värsta PewDiePie-fans alltså. Sånt här är snyggt. Det är adligt. Det är adligt. Riktigt adligt. Ja. Ja, då kommer jag typ slänga ut alla dina möbler. Det kan du få göra. Slänger du... Köper nytt. Okej. Nästa stopp. Next stop. Jag tänker också att vi måste äta innan. Vi ska på vi ska på hockey. Ja, ja. Det har inte jag sagt. Vi ska på hockey ikväll. Hockey. Vad ska vi äta? Ja, du... Ska vi laga någonting? Ja, du, det får du bestämma helt. Ska vi äta tacos? Det... Nu är det fredagsmys. Ja, det är väldigt trevligt faktiskt. Ballong. Kör inte över ballongen! Kör vi ballongen! Nej, aj, den överlevde. Fy vad roligt hon är. För Martina pratar om den där... någon sås, typ. Någon dippgrej, vet du vad jag menar? Ja. Menar hon... ostjan eller menar hon... Ja. Guacamole-janne. Båda. Båda. Ja, hon kanske pratar om båda, jag vet inte. Nej, jag tror nej, det är ost. Osten där. Men då måste du ha chips och dippa. Mm. Då köper man det. Ställer mig långt från bilen så du kan slå upp min dörr. Min bil på någon annans bil. Men jag gör inte sånt. Nej, okej, okay, visst. He loves me. Ah, nej, det här var lite misslyckat. Alltså, de har bara alltså, typ så här stolar och bord och soffor. Mm. Vi får helt enkelt åka till Ikea. Vad vacker dag. Imorgon. Imorgon. Nej, jag vet. Vi får kolla på hemsidan. Well, that was a fail. Yes. Yes. Det var inte bra, nej. Nej. Vad gör vi då då? Åh, vad varmt. Luft. Den kommer. Den kommer. Ja, det kommer. Jag röstar för att få åka till Ica istället. Ica. Den blir bra, eller du kan äta det där, eller? Ja. Good, good, good. Nej, den... Ja, den vill jag jättegärna testa. Jesus. Är det något mer vi ska ha här? Nej. En liten. Ja, lite nyttig på. Nästa fråga. Vad ska vi äta ikväll? Ja, alltså vilket snack. Ja, precis. Tack, löken, din lök. Ja. Är du en masterchef? Ja, jag är en masterchef. Du vet, jag brände nästan ner köket hemma 2 gånger denna veckan. Varför? Jag skulle steka lax båda gångerna. Ja, ja. Det blev mat istället för möbler. Ja. Fast vi ändå... Eller kanske vi inte har. Jag tänkte säga att vi har löst lite. Nej, vi har mätt. Det är det vi har gjort. Mm. Nu ska vi äta mat. Så har vi klippt upp osten. Bra jobbat. Nu klippar jag upp salladen. Magnus, bra jobbat. Jag ska klippa upp bröd. Klipp, klipp, klipp. Vad mer vill du ha uppklippt? Ditt hår? Jag vill ha det uppdukat. Vad är det här? Står du där och gråter? Mm. Boo. Härdad. Är du härdad? Jag är rutinerad lökhackare. Ja, det är bra. Vad sa du att det hette? Gul kärlek. Flytande guld. Flytande guld också. Oj, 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 det var storslaget. Jag ska testa det här med den här dippen. Det är nice. Det är typ lite salt. Det är nog chipsen som saltar. Mm-hmm.
Klockan är nu 6 och vi har kollat lite på Prison Break som Carl har tvingat mig att börja kolla på. Men nu ska vi iväg och vi ska då på hockey. Wow! Wow! Ska någon åka med oss? Janne Dean? Janne Dean! Vi får fråga Janne Dean. Han är ju våran fashion guru. Egentligen är det Anton som är fashion guru. Nej, han är fashion god. Då får Idin vara guru. Vad snackar du med? Ja, men nej, du har inte sett det. Nej, det var ingenting. Det är intakt. Jag kommenterade på någon av Antons bilder. Då sa jag fashion god. Mm-hmm. Så nu, ja. Så då får Idin vara fashion guru. Vad vill du vara? The legend. The legendary boyfriend. Yes. Mm. Yeah, legendary. Babe. Mm. That's me. Teamet utanför lägenheten kommer innan Lisa ändrade sig. Hon vill ha jackan med sig. Wow. Här har vi honom. Hej! Hej! Janne är din. Janne, du är rädd. Jag är taggad. Jag visste inte att du kollade på. Ja, det är klart du gör. Jag visste inte att du kollar på hockey. Inte jag heller. Ja, inte heller. Det gör jag inte. Du har blivit så involverad i både fotboll och hockey. Ja, jag känner det. Men alltså, jag tycker typ att det är lite kul. Det kommer en flyg. Ja. Vlogger då? Fast jag har typ inte gjort så mycket roligt. Nej. Nu du räddar upp vloggen. Alltså, ja. Du delar åsikterna jag är med. Är det? Ja, någon... Någon hatar när jag var med. Varför då? Fråga då. Men sa någon varför? Nej, först var någon som blev jätteglad när jag var med. Mm. Och sen var det någon som skrev, måste ju fråga om jag var tvungen att ta över den där bloggen. Jag bara, så jag ska inte ta över den här. Men nej, men det måste du göra. Det är rutin. Välkommen till min pusshörna. Jag mår inte. Kan du hjälpa mig med att filma istället? Kan du hjälpa mig först? Mm. Mm. Kom då. En till. Så. En till. Hjälp mig. En till. Hjälp mig nu med filmen här. Kan du få en till sen? Vi kollar väl vidare på Prison Break. Ja, det får bli så. Nu ska jag prova en vild sak. Ska jag doppa linschips. Lite skum smak, men... Jag kan tänka mig det. Det funkar. Hej på er. Och god morgon. Klockan är 12:30. Jag vet inte ens om jag sa vilka datum det var, men det är lördag idag. 10 augusti. It's the next day. Och jag tänkte att jag ska vlogga idag. Igen. Se om han godkänner det. Mm. Jag ska vlogga idag igen. Hey. Godkänner du det? Ja. Klart. Vlog husband. Bra frilla. Alltså det är bara svarta. Vad gör du nu? Vi ska äta frukost, inte godis. Det som händer idag i alla fall. Det är att vi ska till IKEA för att kolla på garderob. Och förhoppningsvis så har de någon check. Troligtvis inte. Och sen så... Alltså det jag vet i fall är att vi kommer ju köpa sådana Snyder och så här. Kommer vi köpa en garderob också? Mm. Om du ska vilja det eller inte. Alltså... Tänk om det inte finns någon bra. Om de har bra. Jag hoppas man det. Man kan bygga sin egen. Ja. Det är någon dagens outfit. I got this shirt on, a sweater, from, it's from Nelly.com. And then, I'm wearing these pants.
And they are from Naked, of course. And then I have earrings from Naked. What are you wearing today, Vlog husband? Black pants from Ye Goods and black t-shirt from Lager 57. Nej, vad blir det? 157. And some white socks from Caterpillar. Men du ska inte klippa, du ska ta en... Ja, jag har aldrig provat det. Men du behöver inte prova. Nej. Snälla. Det går ju toppen. Men kolla på det där. Det gör inget. Behöver du någonting från... Okay, eller behöver vi... Ja, det här är ett scenen. Behöver vi glas? Ja, men kärna, jag vill liksom inte dricka ur såna här glas när jag bor här. Vad är det? Du kan köpa glas. Vi kan köpa glas. Jag har glas. Tallrikar. Ja, jag är livrädd för dina tallrikar. Vi kan inte byta, vi måste byta hela systemet. Nej, det är bara att köpa. Kan inte köpa någon helt annan. Klart man kan. Nej. Säger vem? Varför är ni livrädd för dem? De är svintunga. Och tappar man dem så är det ju kört. Man ska göra sådana tunna. Varför? För att det är nice. Taco day 2. Flygplan. Luktens hjältar. Hela dagen. Nej, men hur gör du med gurka? Vill du ha gurka? Mm. Ja, men inte så där. Vill du ha mer? Ja. Så, nu är jag klar. Hej. Here's my food. Nam. Och sen ikväll så ska vi till Karls föräldrar. Så ska vi ha eller äta grillat. Det ska bli gott. Carl is excited. Carl! Jag har hört den låten, den där Carl, stay back with the others. Och sen vi ska försöka, eller vi försökte, jag försökte att beställa det där skrivbordet. Men det gick inte jättebra. Så Carl ska försöka göra sen. Aggressiv. Nu har vi hämtat Karls föräldrars bil som vi ska ha nu till IKEA för den är alltså så mycket större. Och vi var kollade på för att alltså Karl har en byrå där från tidigare. Och först var jag tänkt att jag skulle hämta den tillbaka till lägenheten någon gång. Men jag bestämde att vi köper den nu. Men frågan är då, för den ska vara så framför sängen, för att Carl vill någon gång köpa en TV och ha den. Den får du pröjsa själv. Okej. Vi kan köpa en TV alltså. Alltså vad kostar en TV? Typ 10 000. Får väl en av TV, men en men bra. Men typ. En bra TV och 10 000. Ja, typ. Ja, då 5 000 var. Det var jättebra. Ska vi köpa en TV då? Idag. Jag ska. I alla fall, byrån. Den ska vara framför sängen då. Och frågan är nu, vilken färg ska den vara? Svart. För i så fall, det finns ju inte så många garderober. För tanken var först att garderoben skulle vara svart. Men jag tänker att det kan bli för mycket svart om båda är svarta. Eller är det konstigt att ha ena vit och andra svart? Är det? Kanske det är. Det kanske är det. Ja, men då blir det svart då. Båda två försöker i alla fall. Fast det måste ju vara samma svart om man säger jättefult. Men tjena, finns det olika svarta nu också? Ja, visst. Vi har nu kommit in på IKEA och är just nu vid storavdelningen. Här har vi en. Det är ingen djur på den här då. Nej. Jag håller på att kolla här. De är jättestränga med att man inte får filma på IKEA. Får man inte? Oh, just det. Men jag har filmat många gånger på IKEA. Ja, vi på Jan-TV filmar en gång. De kommer så till oss direkt. What? Oj, men då får vi vara lite sneaky. Men alltså jag typ tycker nästan om där borta. Den är grå. Ja, datorstolar, de är aldrig snygga.
Man kan inte hitta en snygg datorstol. Förutom pukes. Kan man inte vinkla den här? Eller kanske man vill? Nej. Men den blir bara den du har. Den här, grå. Ja, den grå. Passar bäst till inredningen. 1,5 för en datorstol är helt enkelt. Man täljer någon själv typ. Vi får väl ta en bild, för visst är det att man hämtar den någonstans. Som sagt, okay. Sätt dig här. Okej, okay, nu ska jag jämföra. Vill du ha hög eller låg? Jag tror jag vill ha låg. Ja, för att jag säger också låg. Det är snyggare med låg också. Ja, det kanske det är. Take a pic, bro. Ja, det blir den om vi inte hittar något bättre. Men så jag vill bara ha något enkelt. Alltså, jag vill bara hänga det. Det här då. Här är ju lite mer our style. 150, det är perfekt. Det här är perfekt. Och så såhär, det finns inte i svart säkert. Det var nice. Det är den vi kan, alltså man kan så att man behöver ju inte ta in de här. De här kan du ta bort. Ja, och så gör man två stycken hängare istället. Den här är ju typ värd. Vad sa du? Nej, jag når ju inte upp ändå. Nu har vi löst garderob. Så vi typ, vad säger man, de skapar den åt oss typ. Så det är jättebra. Och nu ska vi kolla på en byrå då. Vad tycker du om den? För att jag tänker med tanke på att de dörrarna på garderoben är ju lite mer stylish. Vill du veta en grej? Det här är exakt samma som är till borden vi har till sängen. Jaha. Och det är matchy-matchy. Garderobsdörrarna är ju lite mer stylish. Och den här är ju lite mer stylish än den som är där borta. Mm. Den vita. Ja, men det... Ska vi köra på den här då? Ja, tycker jag. Hur bred är den? 96. Ja. Men det stämmer det verkligen? Nej, det kan inte stämma. Den är inte 90, den är inte typ en meter bred. Den går inte upp. Eller, för det här är ju den som Carl haft sedan tidigare. 78. Nej, inte det höjd. Jo, det är det. För 17. 49. Ja, men precis. Och då får man allt det här. I guess. Jag är in. 501, 9, 28, 22. Ah. Okej, okay, jag tror du behöver... Shit, vad tung det är. Jag säger det. En. Ja, ska du ha. Ska du ha? Ja. Det här kommer vi få möblera om sen dock. Ja, det ska vi göra. Eller får vi hämta? Men vi, jag vill se byrån först, så vi hämtar byrån. Jag vet inte hur stor den är. Mm. Och den är här. Den är på hylla 24. Ska vi möblera om lite? Mm. Vi har mycket att bygga sen. Men mycket att bära sen. Nu är vi klara och vi har alla grejerna här. Carly hämtar bilen så länge för att alltså det går inte att gå med det här för det är så tungt och sådär. Men ja, vi har hittat massa bra grejer så att, nu är det bara hem och lyfta in allting. Alltså jag vet inte hur det ska gå och liksom att bygga ihop allting också. We made it. Ja, nu ska vi ta in i lägenheten. Ska vi gå och stänga den här? Ja, men testa nu stäng. Håll i tummarna. Vad tror du? Marginalerna. Nej men titta. Vi slipper se varandra, vi kör hem. Oj, de vill inte se mig. Nej, de sitter där. De är fast där. Hur har du det där borta? Bakom pengen. Jag har fått glass, jag är nöjd. Ska vi sitta så här? Skönt. Va? Elakt är det. Jag kan kolla där. Slipper du se mig på en timma? Åh hjälp. Det här gick ju bra. Ja. Vi har haft publik när vi har försökt kämpa in allt det här i bilen. Men vi lyckades. Ja. Jag tror vi måste ringa Kevin. För jag kommer inte vara till hjälp. Ja, krockar vi så dör vi jättehårt. Gör vi? Varför? Du sitter med halva IKEA i baksätet. Oj, just det. Alltså, fattar det. Oj. Har inte de några föräldrar eller? Vilka? Har de säkert, annars hade de nog inte varit här i världen. Lite jobb för mig att växla här faktiskt.
Jag kan hjälpa dig från min sida. Säg bara till. Växel 5. Så löser jag. I want you to call me. You know that I fall in for you. I try to give you my best, baby, but I'm afraid that it just won't do. Så där. Nu är klockan närmare 8 och vi lämnar nu hans föräldrar i din bil. Nej, ta inte i. Nej. Usch. Han får sitta där. Jag tänker inte ha en mygga på min. Nej, men nej, ta inte med filmen. Jag ska slänga ut den. Men det är äckligt. Jag ska ju slänga ut den. Okej, gör du det. Det är äckligt att den sitter fastletad på min bilruta. Vi lämnade möblerna och bilen. Så ska hans pappa komma med den imorgon, typ i 11. Så jag kan inte bära in. Nej. Och det fanns ingen som kunde hjälpa att bära in oss idag. Och nu du pratade om godis eller någonting, var det va? Ja. Ska vi köpa godis? Ja. Ja, då gör vi det, tycker jag. Kan vi inte kolla på Blackfish? Nej, det är ett dokument här. Men den är så, alltså, bra, måste jag säga. Den är ju så... Har du sett den eller? Jag har sett den flera men gånger. Men va? Du vet, jag tycker om sånt här. Men jag vill ju se på den med dig, du måste ja, se den. Nej. Jo. Nej. Jo. Jag såg den typ 2 dagar i rad. Ja, det var 2 dagar för mycket. Men... Det här är det jag måste stå ut med. Vadå, att du... Att du inte kan kolla på någonting som jag redan har sett. Ja, men hur kul är det? Det är... Jag vill det... se det flera gånger om. Ja, men jag vill inte se det en gång än. Inte en dokumentär jo. Om men... det. Var den som... Om späckhuggare? Ja, nej. Varför ska vi se en dokumentär om späckhuggare? Men du förstår inte. Hörrni, vi var och köpte godis och sådär. Och på vägen hem, alltså det började bara spöregna. Och grejen att alltså, när vi åkte mot stan från hans föräldrar så såg jag så här hur mörkt det var. Men jag trodde nog att det var en bit bort. Men det visade sig att nej, det var det inte. Så vi började liksom springa i ösregn. Ja, som ni ser på mitt hår. Och det har börjat åska och sådär. Jag vet inte om ni hör. Alltså jag har lock som inte hör. Men här har vi det vi köpte här. Alltså min hosta. Godis. Läsk som jag inte provar. Men jag bad den här då. Den har inte jag smakat. Så där hörni, nu är det dagen efter och det var ingen så här plan att jag skulle fortsätta vlogga idag, men jag ville bara alltså så här, visa er vad vi hann bygga upp idag. Men det tråkiga är att vi bara hann bygga upp en grej och det var garderoben. Alltså jag trodde ändå att det skulle gå fort, men det tog alltså flera timmar. Jag vet inte när vi började. Alltså Karls pappa kom och kom och hjälpte till att bära in grejerna vid 11 och sen så kanske vi började bygga 12 kanske. Något sånt. Ja. Och sen så var ju vi liksom klara med den typ vid 3. Jag trodde ändå att vi skulle hunnit med byrån också då. Men garderob är klar. Jag tänkte ta och visa i alla fall hur den ser ut. Och det är då det här. Här har vi den. Blir ju för himla bra. Så att det är ju då alltså... Nu ska vi se, nu är det inte handtag på för att man behövde borra för det. Men Karls pappa ska hjälpa med det imorgon eller vad det nu var. Så, här har vi. Och sen, här är det dubbeldörr. Wow! Och sen så, handtag på det. Jag vill visa handtagen. Vill ni se handtag? Klart ni vill. Men de är faktiskt snygga. Det är de här, det är 2 stycken i ett paket. Men det blir fett snyggt, tycker jag då. Så det blir ju väldigt bra, med tanke på att det är typ så här svarta nattduksbord och sådär. Och sen så då här framför sängen så kommer det ju vara en byrå då. Där Carl vill ha en TV. Så här stor TV. Så stor. Jag ville bara ta och visa att det är på gång. Men nu ska jag...
alldeles strax åka hem. Och så har jag liksom, nej jag vill inte säga när jag har min uppkörning. Jag har massa körlektioner och sen har jag uppkörning. Panik, jag kommer fejla. Ja, vi får se hur det går. Men jag tänkte ta och avsluta den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt att det var roligt att följa med. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!